två, tre. Ser ni tuttarna nu? Herregud! Han körde in i muren! Varför den här berättelsen? För det handlar för det första om kvinnor som är i övre medelåldern, eller i alla fall över 40, 40 plus, och det berättas inte så ofta om dem. Och sen var det en bra historia att berätta i största allmänhet. Den engelska filmen Kalenderflickorna blev en stor succé när den kom för 10 år sedan. Huvudrollen spelades av prisade Helen Mirren, och i Värmlandsteaterns uppsättning ser vi Lena Persson i hennes roll. Hon har inte sett filmen och kommer nog att vänta med att se den. Så fort jag nämner den här pjäsen för folk som säger Kalenderflickorna, ja, då ska du väl spela Chris, säger de, och det är ju Helen Mirren och hon är så bra. Sådär. Så då känner jag att nej, jag ska nog inte titta på den där filmen förrän vi har haft premiär. Sverigepremiär blir det den 8 mars. Och frågan är vad den här väldigt brittiska berättelsen kan ge en svensk publik. Det är viktigt att ta vara på livet och inte bara göra en massa saker som man ska göra för att man alltid har gjort det, utan man ska våga följa sitt hjärta och lyssna till det och ta nya steg i livet som kanske visar sig att det här var häftigt.